Föreläsning 5 i kursen. Schemat här så är det lite förändringar den här veckan också. Föreläsning 6 går inte på onsdag utan den går nästa vecka. Jag har tagit bort struket en föreläsning. Bedömer att det inte behövs eftersom den här säger allt. Nej, inte riktigt. Vi ska börja prata lite objektorienterad programmering. Och då kan det vara lite på sin plats att säga lite saker runt omkring det där. Och framförallt kanske hur saker presenteras i kurslitteraturen. Det är lite andefattigt, det är lite kortfattat tycker jag i kurslitteraturen. Och det finns andra intressanta artiklar som man kan läsa. Så ta en kik på externa resurser här. Det kommer väl kanske att tillkomma några länkar där också. Men det beskriver ganska väl de här tre länkarna i alla fall de kommande tre veckorna som kursen kommer att behandla. De olika delarna som finns där. Men det finns ju några rubriker i alla fall i kurslitteraturen som kan vara av intresse att läsa igenom. Lite nya begrepp som vanligt va? När vi pratar om lite saker. Så inkapsling, egenskaper, metod, this designmönster. Vad det nu är för någonting. Va? Factory, constructor, constructor, funktion new, instanser, prototyper och så constructor, prototype. That's it. Det är det vi ska syssla med de kommande veckorna här. I nästa vecka då kommer jag att prata lite om någonting som heter arv. Men sen så är det inte så mycket mer som den här kursen kommer att ta upp. Än så länge så har vi inte publicerat några laborationsuppgifter till den här delen i kursen, men det kommer vi väl att göra imorgon förmiddag. Innan lunch i alla fall kommer det att trilla ut några uppgifter. Så får vi väl ta och nämna också, vi hade ju ingen, gjorde ju ingen inspelning eller någon vlogg förra veckan, men vi gjorde en idag på förmiddagen, Johan, jag och John, eller John var inte med, Jakob. Den kan väl vara värt att lyssna på och höra lite runt omkring våra reflektioner om förra kursveckan då. Men det som vi ska syssla med nu då, vad handlar det om? Jo, fortfarande är det som så att vi ska programmera saker och ting. Och hittills när vi har gjort saker så har vi deklarerat och skapat variabler som vi kanske har namngett på något bra sätt och kanske på dåliga sätt också för den delen. Det är som så att vi har behov av att lagra och spara information om flera namn till exempel, då finns det ju andra alternativ än att skapa tre variabler, har vi pratat array, va? Ja, men alla de här sakerna som vi har pratat om de här första inledande fyra veckorna kommer fortsätta prata om och diskutera och så här, men vi kommer ju att lägga på ett abstraktionslager till här när vi ska prata lite objekt på ett annat sätt än vad vi har gjort hittills. För objekt, det pratade vi i slutet på förra veckan, eller den avslutande där delen i alla fall. För tanken är att ha lite information om tre olika personer. Det här är ju inget bra sätt att göra det på, va? Jag menar, vilket namn hänger ihop med vilken ålder egentligen? Kan man dra några slutsatser om det beträffande namngivningen? Nej, det kanske man inte kan riktigt göra, va? Så därför så lärde vi oss då att okej, det finns ju någonting som heter objekt då, som kan innehålla flera olika egenskaper. Och då skulle vi kunna skriva då till exempel om vi kallar det objektet, en referens till objektet som vi skapar här. Det som står efter tilldelningstecknet, det är ju det som skapar och instansierar själva objektet. Här kan vi ange en egenskap name. Oj då. Och den kan vi då ge värdet ellen och sen kan vi ha age här.
som är 5. Och då har vi paketerat ihop de här två sakerna, namnet och åldern, va? Och det, alltså, nu har vi liksom ett objekt som håller ordning på det här. Jag kan ju skapa flera stycken sådana här objekt såklart som innehåller exakt den här informationen. Alltså snarlika objekt som innehåller egenskapen name respektive age. Och det här är ju jättevanligt att man gör på det här viset. Att man har det här behovet att skapa snarlika objekt. Men vi ska inte göra på det här sättet, utan vi måste göra på något annat sätt. Och det är det som vi kommer att prata om de två kommande föreläsningarna här. Och det är det som ni kommer att öva på under laborationsuppgifterna. Och gissa vad ni kommer att examineras på om 3 veckor. Ja, allting som har med objekt att göra på. Inte precis allt kanske, men lite i alla fall. Okej, då har vi lite anknytning till det som vi har gjort då. Och vi fortsätter lite med den anknytningen. Vad gör den här koden egentligen? Vad symboliserar koden, tror du? Den genererar ett slumptal från 1 till 6. Okej, ja, det gör den ju onekligen. Men här har vi value, det vi kan kalla den fristående, har jag skrivit här. Egentligen kanske det borde stå global där, men det är en annan historia. Men vi har en variabel här som heter value, sen så har vi en getNumber som är en funktion då som just slumpar ett heltal mellan 1 och 6. Så random, math.random, det skapar ett tal mellan 0 till 1, inte till och med 1, från och med 0 till 1. Och så multipliceras det med 6 och sen så tar man math floor på det här för att kapa decimalen, alltså plus 1, och så får vi ett slumptal mellan 1 och 6. Anropa den funktionen då och tilldela value det värdet som du får, sen så ut med det i konsolen bara. Men alltså, kort exempel, va? Tänk er när vi ska skriva JavaScript som kanske innehåller 1000 rader kod. Det som består totalt av 1000 rader kod och uppdelat på lite olika sätt. Alltså då funkar det inte att ha det så här. Fristående variabler, fristående funktioner, utan man vill paketera dem på något lämpligt sätt, va? Vi behöver ett nytt sätt att organisera vår kod. Nu kommer inte ni skriva JavaScript som är så pass stora såklart. För då skulle vi få hålla på några veckor till typ i kursen för att vi skulle komma dit hen då. Men vi ska använda oss av de här principerna när vi ska ta och skriva våra små skript då. Så vi behöver organisera vår kod på, så att den blir tydligare. Okej, det var ett slumptal mellan 1 och 6. Vad är det för någonting som vi brukar ha så? Få ett värde mellan 1 och 6. Ordet när vi kastar en tärning. Va? Så om vi på något sätt kunde paketera den här koden så att det framgår att det verkligen är en tärning som det här handlar om, då blir det väldigt mycket enklare att använda det här, va? För då blir det inte bara ett slumptal mellan 1 och 6. Man är inte tvungen att läsa igenom en massa rader kod för att få förstå, okej, vad gör den här? Utan det räcker med att titta på, så att säga, namnet som koden har. Så förstår man lite mer, vad gör den här för någonting? Att det här verkligen handlar om en tärning som vi ska efterlikna på något sätt. Och då kan vi prata om att vi har behov av att kapsla in saker och ting. Vi vill stoppa in någonting på något sätt, va? Så vi vill då kapsla in den här variablen value. Vi vill kapsla in den här funktionen som symboliserar ett tärningskast av något slag. Det handlar inte bara om att vi ska få ett slumptal mellan 1 och 6 med hjälp av en funktion som heter getNumber. Utan vi ska kapsla in det här. Då heter det inte längre variabler, det heter inte längre funktioner. Utan då kallar man det här egenskaper respektive metoder. Samma grej som tidigare, men lite annorlunda innebörd. Så då pratar vi om egenskaper och metoder. Så kan man undra, hur sjutton skriver jag kod som åstadkommer den här inkapslingen då? Och här är det ju en ständig progression. Här kommer det kanske vart och varannat år, hör jag på att säga, olika sätt som man tycker är bra sätt att åstadkomma det här på. Och vi ska titta lite på den lilla resa som JavaScript har genomgått för att komma fram till där vi är idag beträffande det rekommenderade sättet att skapa objekt som vi själv definierar.
För vi kan ju skapa ett objekt som innehåller både egenskaper och kod. Och det här är ju det som är nytt va, jämfört mot hur vi tidigare har resonerat runt omkring det här. För då har vi bara haft egenskaper som har haft några värden som strängar eller tal eller vad det nu har varit för någonting. Vi har inte haft egenskaper som har varit av typen function. Men det har vi här. Så här har vi då ett objekt då som innehåller egenskapen face value som initialt här nu då har värdet undefined. Jag har bara skrivit det på det här viset för att det ska vara extra tydligt vilka egenskaper det är som det här objektet har som die refererar till. Förutom face value så har den också roll då som där är en funktion som just slumpar ett tal mellan 1 och 6 va. Så tärningens aktuella värde ges av egenskapen face value. Och vill jag kasta tärningen, okej, då gör jag genom att inte anropa en metod som heter getNumber. Utan då är det väl smartare att namnge den här roll då för att vi ska kasta tärningen. Eller om man kallar det throw, men jag vill inte gärna använda begreppet throw eftersom vi använder när vi kastar undantag. Så det är därför som det heter roll här. Så då kan jag anropa här die.roll. Då anropar vi den här funktionen som då ser till så att face value tilldelas ett slumptal mellan 1 och 6. Det här var ett väldigt vanligt sätt som man gjorde det här på inledningsvis. För all del även fortfarande. Det finns vissa nackdelar med det här sättet att skapa objekt. Jag menar, så länge vi bara ska skapa en enda tärning så är det här kanonbra sätt. Men ska jag skapa två, vad måste jag göra då? Ja, då måste jag ju se till att kopiera den där koden va? Och upprepa den en gång till för min andra tärning. Men då kan jag ju inte kalla referensen die såklart utan då får den heta die 2 då. Eller någonting sånt va. Jag har behov av tre tärningar så okej, då måste det finnas tre uppsättningar av den här definitionen. Men det finns definitivt ett sätt som man kan göra det här på. Det här. Och det som är det intressanta här det är att vårt objekt kan innehålla en funktion. Är det någonting annat här som är nytt då? Eller känner ni igen alla saker som finns här i koden? Ja, just det. Ja, just. Den kraschar den här applikationen som har hand om det här, så vi får göra så här istället då. This är nytt också. Vad står det för egentligen? Så innan vi fortsätter det här med hur vi skapar objekt och sådana grejer, vilka olika alternativ vi har, så måste vi titta lite närmare på this då. Som ni ser här så står det ju die här va. Det är ju en referens till ett objekt va. Och sen så står det die.roll. Det innebär helt enkelt att die kommer, om vi uttrycker oss lite slarvigt men på ett sätt som gör att det är lite lättare att förstå vad this har för någon roll, så kan vi säga som så att this, det refererar till det objektet som kör koden. Och vilket objekt är det som kör koden då? Jo, det är det objektet som die refererar till. Så det objektet som kör koden, det är det som this refererar till. Och det är die som har beordrat att roll ska köras, alltså är det this refererar då till samma objekt som die refererar till.
Så objektet som kör koden, det är det som this refererar till. Det är inte riktigt sant, man kan inte uttrycka sig så, men det blir lite lättare att förstå saker och ting om vi tillåter oss detta. Det blir kanske... Nu har vi ett annat exempel som just behandlar this. Så this refererar sig till objektet som funktionen anropades för. Och jag har en funktion som vi skapar helt lösryckt i det här fallet. Roll då, och den genererar fortfarande ett slumptal mellan 1 och 6. Så då har vi väl klarat av det lilla kodavsnittet. Sen då är jag behov av två olika tärningar här då. Då måste jag ha två olika objekt. Så det första då som Dai refererar till innehåller enbart en egenskap. Och den egenskapen, det är face value. Dai 2, det är nästa objekt. Det är vår andra tärning det då. Face value har vi där också. Och sen dessutom så har vi en metod som är knuten till det här objektet. Och det är samma metod som vi har där uppe som den har, vi skickar med en referens. Det är därför det står roll, kolon, roll där. Så båda, eller Dai 2 har knutet till sig en funktion som heter just roll. Och här ser vi också att roll här uppe nu då, trots att inte den här är någon del av något objekt här egentligen, så kan jag fortfarande använda this i det. Jag kan använda ett objekt för att anropa den här funktionen, och då kommer this att referera till det objektet som användes för att anropa funktionen. Och det ser vi ju här, som där har då Dai 2 som anropar roll, och this kommer alltså i funktionen roll då att referera till samma objekt som Dai 2 refererar till. Man kan också göra tvärtom. Jag kan anropa en funktion, så kan jag tala om vilket objekt den ska anropas för. Så i det här fallet här på raden ovanför Dai 2 där, så talar jag om att roll ska anropas med call. Och för vilket objekt ska den anropas för då? Jo, för objektet Dai. Och i det här fallet nu då, så kommer Dai att referera, eller kommer då this upp i funktionen roll att referera till exakt samma objekt som Dai refererar till. Och det här har några av er redan använt det av faktiskt i examinationsuppgift 1, där man kan använda sig av en funktion i, eller en metod i math för att ta reda på max och min, va? Där man kan skicka med saker och ting. Och den första parametern som man skickar med då, den är ett objekt då som funktion, eller this ska referera till inuti funktionen sen. Kommer vi se på lite längre fram också, kanske lite tydligare. Men this, det refererar alltså alltid till objektet så att säga, som är knutet till anropet av en funktion eller en metod. Och den är automatisk, den här this. Jag behöver inte skriva någonting för att den här ska finnas tillgänglig, utan den finns där alltid. Har vi ytterligare ett exempel. Same, same, but different. Alltså det är exakt samma grej som vi har sett på de två tidigare bilderna. Bara att det är lite andra namn på saker och ting. Jag har en funktion här uppe som heter small talk. Den kanske är intressant ur en aspekt. Vad är det här för någon märklig konstruktion? Det där är helt enkelt ett sätt som man kan skriva på om det är som så att man har ett standardvärde på parametern greet i det här fallet. Så när man anropar den här funktionen så behöver man inte alltid ange ett argument. Och ange så ger man inget argument i samband med detta, med anropet av den, så blir greet satt till hej. Är det som så att man skickar med ett argument, okej, då struntar den i hej, utan då tar man argumentet som
REIT har, och sen så i det här fallet på nästa sats så används det här. Det ser vi ett exempel på här, där talk, där den här funktionen anropas. Man skickar inte med något argument. Medan här nere så skickas det med argument, och hur det här fungerar det kommer alldeles strax till. Men det är det som greet tilldelas, greet or hej. Det där är precis som eller egentligen. Johan, vad heter det? Jag kommer inte ihåg vad man kallar det. Operatorn eller? Ja, precis. Ja, jag vet inte ens om det är ett officiellt namn. Men man har sagt så någon gång. Ja, okej, då är det nog snudd på officiellt i alla fall. Om Crockford har sagt något. Om vi då tittar på att skapa ett objekt här nu då, så skapar vi ett objekt här. Simple person kommer att referera till det här objektet. Vi har två stycken egenskaper här. Nisse och age. Samt så har vi en metod också. Talk då, som refererar till small talk. Okej. Okay. Så vi har ett objekt här nu då, som vi direkt har knutit två stycken egenskaper som håller namnet respektive åldern. Sen dessutom så har vi talat om att använda den här funktionen också. Så det här objektet så är simple, som simple person refererar till, har en metod som heter talk, som talar om att vi ska använda oss av funktionen small talk. Vi har en metod som heter talk och vi har en funktion som heter small talk. Anledningen till att jag gör en distinktion här, skillnaden mellan talk och small talk, det har att göra med att talk är en del av ett objekt. Okej? Okay? Det är inte small talk, utan den är helt lösryckt, va? Därför kallar jag den funktion. Sen använder vi oss av den här referensen simple person för att anropa just talk. Skicka inte med något argument här. Och skicka inte med något argument här, så kommer greet att få värdet vilket då? Undefined. Undefined och sen år då, hej då, kommer den att få hej då. Så det som kommer skrivas ut här, hej, jag, Nisse, är 42 år. Sen har vi ännu en liten enkel person här då, va? Där vi tar bara och har två stycken traditionella egenskaper, nämligen name och age även i det här fallet. De påminner ju mycket om varandra, de här två olika objekten, men skillnaden är här att det inte har talat om vilken funktion som någon metod ska knytas till. Men det är ju inte kört för det. Fortfarande är det så att med ihop med apply respektive call så kan vi då ange att ett objekt ska skickas med till en funktion, så att this kommer att referera till ett specifikt objekt. Och det är just precis det som vi gör här. Small talk, det är ju funktionen där längst upp, va? Vad är det för någonting vi ska göra? Jo, vi ska använda oss av en metod som heter apply. Det går lika bra med call också. De beter sig på lite olika sätt bara. Vad är det för objekt som ska användas när den här funktionen ska exekveras då? Ja, det är det som den första parametern anger här i apply. Och sen då, i och med att vi använder oss av apply, så förväntar sig den som andra argument en array. Så det är därför som den här chabba står inom hakparenteser, va? Då blir det som så att det som kommer ut här nu då, det är tjena, jag heter Ellen, är 5 år. Fungerar precis på samma sätt i den andra fallet här också. Skillnaden här bara att här är det ingen hakparentes som vi använder oss av när vi använder oss av metoden call. Utan då bara kan jag slänga med en kommaseparerad lista här med argument. Och det där kanske några av er återigen känner igen från examinationsuppgiften. För det är några av er som har valt att använda er av apply respektive call när ni anropat max och min i den här typen som heter math. Men oavsett vilken teknik som vi använder oss av, så kommer this att referera till objektet som kör koden, och uttrycker oss lite slarvigt.
Så trots att small talk här inte är en del av något objekt egentligen, så är det fortfarande så att vi kan använda oss av this inuti den här funktionen. Och this refererar alltid till objektet som så att säga kör koden. Och det är en viktig insikt. Får en fråga här, spelar någon roll vilken teknik man utnyttjar eller för det mesta utbytbara? Det handlar väl snarare om erfarenhet och preferenser. Hur gjorde jag senast? Okej, då gör jag så den här gången också. Vi kommer väl se lite längre fram här att när vi skapar objekt som ska använda sig av olika metoder, då stoppar vi inte vid det här. Det var på det här viset som man jobbade ofta i början av JavaScript. När man började skriva lite mer saker med det. Men förhoppningsvis har ni fått lite en uppfattning om vad this är för någonting i alla fall, va? Vi kan gå tillbaka här. Det är ett stort aber med den här lösningen då. Det är att så fort som jag har behov av flera objekt som är snarlika här nu då. Alltså vi kanske inte ska bara ha en tärning, vi ska ha 10 tärningar. Då måste jag alltså duplicera den här koden. 10 gånger va? Och det är ett stort bekymmer. Så kommer vi på sen, att vi ska inte ha en tärning med 6 sidor, vi ska ha en tärning med 8 sidor istället. Då måste jag gå in i så fall, om jag har nu 10 tärningar, måste jag gå in och ändra på 10 ställen va? Inte så bra. Så det skulle vara rätt så schysst ifall vi kunde ha på något sätt skapa kod som skapar de här objekten åt oss. Så att vi slipper då den här dumma saken, jag måste upprepa mig själv. Va? För vi vill inte upprepa kod i onödan, för då bryter vi mot principen som heter dry. Och den ska vi alltid ha i ryggmärgen. Don't repeat yourself. Don't repeat yourself. Ja, den var jävligt dålig, men det är måndag. Och då har vi ju flera olika sätt. Alltså. Om man nu tittar på historiskt då, så har ju folk suttit där på sina kameror och knackat kod. Och så har man kommit på, fasen, det här är ett rätt bra sätt att lösa det här specifika problemet. Till slut så upphöjs det där till lag och så kallar man det designmönster. Det är alltså ett sätt att hur man skriver kod då för att åstadkomma en viss sak. Till exempel här med, okej, jag vill inte duplicera den här koden. Jag vill kunna skriva kod så att det blir lite mer allmänt och lite mer generellt. Som i det här fallet så behöver vi en fabrik då som ska tillverka våra objekt. Okej, då har vi ett designmönster som heter Factory. Det kommer rätt så tidigt i JavaScripts barndom det här. Och här har vi ett exempel på en funktion som heter CreateDie. Som skapar en tärning. Och den påminner rätt mycket egentligen om det som vi såg tidigare, va? Det är bara att man har kapslat in det här i en funktion då. Men fortfarande är det ju som så att det där är vår tärning, va? Eller hur? Vi har face value, vi har roll och sen så returneras den referens till det här objektet då allra sist i den här funktionen som heter CreateDie. Men den skapar ju en tärning i alla fall. Och tärningen som när vi skapar den så anropar vi helt enkelt den här funktionen och det vi får tillbaka det är en referens till ett objekt som symboliserar en tärning. Och vi har ju face value, vi har ju roll som är i knutet till det här objektet. Så vi kan kasta tärningen. Vi kan få reda på resultatet av efter tärningskastet genom att fråga, jaha, vad har du, vilket värde är det nu då som ska presenteras? Det är ju rätt så bra det här. Det här var man rätt så nöjd med ett tag i alla fall. Ända tills man kom på att vad sjuttsingen, om jag nu får en referens till ett objekt så kanske jag vill fråga objektet, vilken typ är du av då?
Då är det rätt så bra fall tärningen kunde svara med, okej, jag är en tärning. Det kan den inte riktigt när man skriver koden på det här viset. För den talar om nämligen om att den är ett objekt. Och att dess konstruktorfunktion som används, vad det nu är för någonting, det kommer vi till lite längre fram, också är objekt. Så det vill man ju inte göra. Men det här är ett användbart designmönster som man använder sig av. Inte bara i JavaScript utan i många andra programspråk också. Ja, vi har en person här nu då. Simple person. Name, age och sen talk då. Som är som på det här ursprungliga, det gamla sättet att skapa objekt på egentligen. Som vi fortfarande såklart använder oss av. Men hur ser det här ut om jag vill använda mig av ett av det här designmönstret som heter Factory då? Det får vi väl ta en liten kik på. Så kan vi väl göra så här då, för enkelhetens skull. Det är ju det här vi har utgå ifrån, va? Vi har en enkel person och så är det som så nu då att jag vill ha en sån här person till då. Så måste jag ju såklart upprepa allting, va? Och det är just det här som jag vill undvika. Ni kan ju tänka er själv då, liksom om jag har 50 pass. Då måste jag ju se till så att den här funktionen talk upprepas 50 gånger också. Varför är detta en nackdel då? Jag ponerar här nu då. Ja just det, samma med talk här så vill jag att det istället ska stå att jag och så namnet är år gammal. Jag vill lägga till gammal här också, va? Så då måste ju såklart gå in och göra det. Och jag måste göra det på alla ställen. Dessutom, va? Och det här kan ju vara en nackdel, för det är ju väldigt enkelt att man missar att göra det här. Och då var det ju kanske rätt så bra då att ha en sån här använda med oss av ett designmönster som heter Factory då. Och hur såg det ut då? Jo.
Så där, då har jag en funktion här som har två stycken parametrar. Och i samband med nu att jag vill skapa en person, då kan jag anropa den här funktionen som heter då create person. Skicka med namnet och åldern, va? Och i samband med det då, så kan jag då ta och skapa det här objektet. Och då har jag egenskapen name respektive age. Och name colon, det är själva egenskapen. Och som det som står efter name colon, där står det bara name i vitt, va, med ett streck under. Det är det som är parametern. Eller snarare parametrens värde. Sen dessutom så har vi då, förutom name och age på rad 5, där så har vi talk då, som är en funktion som vi kan anropa och skicka med valfritt ett argument eller inte. Skickar vi inte med ett argument så kommer greet att få värdet hej och då kommer stå hej, jag och så namnet, va? Då har vi liksom där vi skapar objektet, sen så på rad 11 där så returnerar vi en referens till det här objektet. Där har vi vår funktion som skapar ett objekt. Så var simple person är lika med create person och Ellen var det väl kanske också var det väl 5 då. Som var det väl another simple person create person Nisse 42. Om det nu är som så att det är behov av att gå in och ändra på hur den här funktionen talk då, som börjar sin definition på rad 5, hur den är, om jag nu vill lägga till någonting eller ta bort någonting, då behöver jag bara ändra på ett enda ställe, va? Och det är ju rätt så bra. Det här ska väl fungera. Jag skickar inte med något argument. Det får jag ta pausen och fixa. Men det här är ju ett stort steg framåt. Vi har bara vår funktion på ett enda ställe. Vi har bara våra egenskaper på ett enda ställe. Jag behöver bara så att säga, gå in och ändra på ett ställe här nu för att jag vill lägga till fler egenskaper. Om det nu är som så att jag behöver göra det, va? Ett enda ställe att göra det här på, och det är den här funktionen. Så nu behöver jag inte upprepa den här objektets koden som talar om hur de här snarlika objekten ska se ut egentligen, va? Utan det finns koncentrerat på ett enda ställe. Det är så det här fungerar, va? Men det finns en stor nackdel med det här sättet. Jo, vilken typ är då objekten som skapas? Jo, de är av typen objekt. För det som vi använder oss av här, det är en objektinitierare. Och typen som objektet blir av, det blir alltid objekt. Som är så att säga mallen för alla objekt som finns i JavaScript. Ytterst. Men jag vill ju kunna fråga det här objektet egentligen. Vad är du av för någon typ? Och då ska den inte svara att den är av typen objekt. Utan den ska svara att den är av typen tärning. Och det är nästa steg som vi ska titta lite närmare på. Och nästa steg som vi ska titta närmare på, det är någonting som heter constructor.
Men det tar vi efter pausen, för det räcker nu. Även om det är några minuter kvar på de här 45 så tar vi en paus nu. Vi kör igång igen, kvart över. Det vi hade pratat om innan pausen här var på lite nya sätt hur vi skulle ta och skriva kod när vi ville paketera ihop egenskaper och metoder i ett och samma objekt. Och det där kan man ju göra på ett antal olika sätt, och det är så långt som vi hann då var det fram till ett designmönster som man kallar då factory. Allt för att vi skulle slippa duplicera kod för att vi, när vi var behov av att skapa flera objekt som var liknande. Där har vi en metod eller en funktion som heter createPerson som returnerar ett objekt som innehåller de värdena som vi vill att vart och ett av objekten har. Nackdelen som det var med det här är att de här objekten som simpleperson är på rad 14 respektive rad 15, another simpleperson kommer att referera till, de kommer just att vara objekt och kanske inte av typen person. Så vad var det för någon lösning som vi hade på det här då, för när vi ville att våra objekt skulle vara av en specifik typ då? Jo, då var vi tvungna att gå till ett nytt designmönster. Och det kallas då constructor. Och det som är speciellt med det här nu då, det är att vi får användning av det här reserverade ordet som heter new. Och det är new för ett funktionsnamn som gör att det här betraktas då av JavaScript då som en konstruktorfunktion. Och man brukar skriva det på lite speciellt sätt, de här konstruktorfunktionerna. Man skriver dem med den här notationen. Och sen så ser ni här, die står inte med en liten bokstav först utan det står med en stor bokstav först. Det brukar man använda, det är nämligen typer som stor bokstav med stor bokstav först. Då tillämpar man någonting som kallas då Pascal casing istället. Det är samma sak som camel casing, bara att den första bokstaven dessutom är en versal. Annars är det samma principer som gäller. Och inuti den här så definierar vi upp våra egenskaper och våra metoder. Precis som vanligt, va? Det är ingen skillnad på funktionens kropp gentemot hur det har sett ut tidigare. Det kanske står this.faceValue till deras undefined, det står this.roll till deras function och så vidare. This fungerar precis som det har gjort tidigare, det refererar till objektet som används för att anropa funktioner och egenskaper. Men när vi skapar ett nytt objekt, då använder vi new die. Och då kommer det i det här fallet det objektet som returneras av den här konstruktorfunktionen. Det benämns så, konstruktorfunktion. Eller kort då, konstruktor. Die här nu på, kommer referera till det nyligen skapade objektet. Och vill jag skapa ett objekt till? Okej, okay. New die en gång till så får jag ytterligare ett objekt. New die en gång till så får jag ännu fler objekt. Och grejen med det här i alla fall hur som helst är att jag kan fråga det här objektet, vilken konstruktor har du använts när du skapades egentligen? Och då kommer den att svara att den kommer svara med samma namn som konstruktorfunktionen har, det vill säga die, va? Då helt plötsligt kan jag då undersöka och fråga objekt av vilken typ de är av egentligen, va? Eller snarare vilken konstruktor det är som används. Så frågar jag, använder jag den här operatorn typeOf så kommer den fortfarande att svara objekt. Men frågar jag vilken konstruktor det är som man har använt så svarar den just med funktionens namn, i det här fallet die. Och på så sätt så kan jag ha 10 olika objekt. Jag kan fråga vart och ett av objekten vilken konstruktorfunktion som används och då vet jag vilka objekt det är. Så det här kan vi då säga att det här är en typ, en egendefinierad typ som vi har. Som består av egenskaper och metoder. Som är paketerade på ett lämpligt sätt. Och i det här fallet en tärning så räcker det med att vi har egenskapen face value. En operation som det här objektet kan göra också. Det är ju roll, va?
Vi kan kasta tärningen. Vi har paketerat ihop det här. Skulle vi haft en konstruktorfunktion för en bil till exempel, då har det varit ett helt annat innehåll, va? Turn left, turn right, accelerate och vad det nu kan vara för någonting som man kan stoppa in i en bil, så att säga, i ett objekt som ska symbolisera en bil. Men har vi ett schysst sätt att göra det här på, hur som helst. Och då ska vi väl se lite, omsätta det här i praktiken. Ska vi ta och skriva om den här koden. Nu ska jag inte använda designmönstret factory längre, utan nu ska jag se till att använda mig av en av constructor istället då. Så då får jag ta och skriva om det här. Så. Jag har gjort om det här, så nu använder vi en konstruktorfunktion istället. Och man måste ju se till såklart att vi ska ta och skapa objekt här nu också. Då var det new, simple person. Och sen kan jag skicka ner elden. Och sen så var det namnet 5 år där också. Nu kan jag ju fråga här nu då. Simple person här till exempel. Jag kan skriva så här. Och sen får jag gå och köra. Då ser vi det här att det som skrivs ut här nu då, det är ju function och sen simple person. Så vi kan alltså fråga det här objektet, som i det här fallet den här referensvariablen refererar till. Vad har den använt för någon konstruktor? Då står det inte objekt här längre, utan det står det konstruktorfunktionen som används för att skapa objektet, och då kan vi helt plötsligt göra fråga objekten och sen göra skillnad mellan olika objekt i våra program, och det är en viktig sak att vi kan göra det. Annars måste man gå in och titta på vilka egenskaper de här objektet har egentligen. Har de här 5-11 egenskaperna, okej, då är det nog en åsna i alla fall. Det är ingen bil. Eller det är en anka kanske, ja. Däremot så frågar jag det här objektet. Vad det är för någon typ, så kommer den fortfarande svara med objekt. Så den svarar alltså inte att den är en simple person eller någonting som det är objekt, utan vi är tvungna att fråga konstruktorn, alltså vilken konstruktorfunktion det är som används. Så med hjälp av en konstruktorfunktion så kan vi alltså skapa en egen typ, precis som
update-typen till exempel i JavaScript som finns inbyggt där. Men här kan vi skapa våra egna typer. Här kan vi alltså stoppa in de olika egenskaperna som vi använder för att symbolisera en bil, en cykel, en figur, en cirkel, en rektangel eller vad det nu månne vara för någonting vi vill på något sätt efterlikna. När vi pratar objektorienterad programmering som det här handlar om ytterst då, så tittar vi på verkligheten och sen så på något sätt vill vi avbilda den här verkligheten i vårt datorprogram. Då får vi titta på verkligheten, observera den och sen vad har den för några signifikanta egenskaper som vi verkligen vill plocka med här. Jaha, okej, namn och ålder är det som har betydelse här. Okej, vad ska det här personen kunna göra? Och personen ska kunna prata lite också, va? Okej, talk har vi en metod som heter då. Sen så kan ju det här verkligheten en person så väldigt, väldigt mycket mer. Men det här är ju en enkel person så vi nöjer oss med de här sakerna. Va? Det är principen som är det viktiga här. Vi paketerar ihop de olika variablerna och de olika funktionerna in i en typ. Och då kallar vi inte variabler eller funktioner längre utan då blir det egenskaper och metoder. Sen är det ju en annan historia att även metoderna egentligen är en egenskap som är av typen function. Men vi gör den skillnaden. Det gör man i till exempel i MDN också, alltså online-dokumentationen till JavaScript. Då använder man sig av de där begreppen. Så allting är guld och gröna skogar, eller? Nej, det är ju lite drygt en halvtimme kvar så det är inga gröna skogar. Men lite guld är det väl kanske med det här, att vi har en lösning på det här. Men utvecklingen stannar inte här. För fortfarande är det som så att där har vi ett initialt ett problem som jag redan har löst sedan tidigare men som vi har stoppat in här nu igen. Och det jag pratar om det är den här konstruktionen. Så fort som vi skapar ett nytt objekt så blir allting som står här inne i vår konstruktorfunktion det kopieras så att säga över till det nya objektet. Så i och med att jag har två stycken objekt som skapas här på rad 10 respektive rad 11 så kommer alltså den här metoden som heter talk att finnas två uppsättningar av. Ja, det är väl inte, gör väl inte hela världen kan man ju tycka då kanske. Men ponera här nu att vi håller på med klientprogrammering och vi har ett antal objekt som ska symboliseras i vårt JavaScript-program. Då gäller det banne man att man håller tungan i rätt mun när man håller på med de här sakerna som man inte allokerar, förbrukar för mycket minne. Och det finns ju lösningar på det här såklart också, men vi ska titta på effekten vad det här problemet är egentligen. Va? För JavaScript är ju väldigt dynamiskt. Jag kan väl ta simple person här, dot talk är lika med function. Console. Ja, vi tar det väldigt kort här. Hej. Hopp. För jag kan ju ge såklart på samma sätt som jag kan ge name och jag kan ge age nya värden så kan jag ge talk ett nytt värde också, va? Upprepar vi de här sakerna efter här. Exakt samma sak. Vi instansierar här på rad 10 och 11 två objekt. Vi kör metoden talk för respektive objekt här på rad 13 och 14. Sen på rad 16 så definierar vi om vad talk gör för någonting. Och är det som jag säger här nu då att talk kommer att definieras om bara för det objektet som det gäller så att säga i det här fallet simple person så borde på rad 13 skrivas ut hej hopp medans rad 19 borde skriva ut det tidigare meddelandet va? Eftersom vi har inte gjort om det. Och det fungerar ju. Ja, det gjorde ju det också. Fick en tur va. Så det skriver vi ut här först och främst då. Hej, jag är Ellen, 5 år. Tjabba, jag Nisse, 42 år. Sen skriver det här Ellen-objektet om uttrycken igen. Anropa
talk, va? Då kommer det ut hej hopp bara, eftersom jag har definierat om det. Men för den andra enkla personen här då, Nisse då, så kommer det fortfarande ut tjabba, jag är Nisse, eller jag är Nisse är 42 år, va? Okej, därmed har vi väl bevisat då att det är inte bara egenskaperna som följer med när vi instansierar ett nytt objekt, utan det är även metoderna som är skrivna i konstruktorfunktionen. Och det här är ju lite, inte så bra i alla avseenden, för ponera nu att vi har behov av att skapa väldigt många sådana här simple person objekt, men okej, talk ska det bara finnas en talk av. Vad har vi för någon lösning på det? Men vi vill ju inte ha mer kod i minnet än vad som behövs. Jag menar, behövs det bara en enda så att säga, instans av en metod, så ska vi väl kunna åstadkomma det. Men vi gör det inte genom att göra det på det här sättet i alla fall, va? För skapar jag 10 tärningar så kommer det finnas 10 stycken upplagor av roll. Metoden roll. En för varje instans. Och man kan ju ha, precis som jag visade här, då, så kan vi ha, skicka med argument då, till den här konstruktorfunktionen. Sen så kan vi använda de här argumenten för att tilldela dem de olika egenskaperna, list, dot och så vidare. Återigen då, talk, den existerar alltså för varje instans som vi skapar av den här typen. Så för varje instans av simple person så finns det en uppsättning av metoden talk. Och det är ett problem. Eller det kan vara problem. Ibland vill man ha det så. Men då ska man göra ett aktivt val där. Liksom, okej, jag vet att det förhåller sig på det här viset. Det gör ingenting. Jag ska bara instansiera 10 objekt av den här typen. Så det gör ingenting att det finns 10 stycken upplagor av talk, säger vi till exempel. Jag kan köpa det. Men det är som så att man inte köper det där. Då får man titta lite närmare på ett designmönster som heter prototype. Nu hoppar jag över det designmönstret, men nu tittar vi på constructor prototype, alltså en sammanslagning av de här två designmönsterna. Det som är karaktäristiskt då för constructor prototype designmönstret, det är att om vi tittar då på själva konstruktorfunktionen, så innehåller den bara egenskaper. I det här fallet är det face value som den innehåller, va? Sen så bryter man ut metoderna och så kopplar man dem till någonting som heter en prototype. Och om jag nu är som så att jag skapar 10 stycken tärningar, så kommer det finnas 10 stycken objekt som har egenskapen face value, men det kommer bara finnas en enda version så att säga av metoden talk som finns då i knuten till prototypen. För så fort som vi skapar objekt så kommer alla objekten att ha en egenskap på automatik då som heter prototype. Och i prototype där kan vi lägga alla sådana saker, egenskaper såväl som metoder som ska vara gemensamma för alla objekt som är instanserade av en typ. Så man brukar säga som så, det här constructor prototype, starkt förenklat här nu då, det är att konstruktorfunktionen innehåller då instansegenskaper. Alltså de som ska vara unika värden för varje instans. För varje objekt som vi skapar med hjälp av konstruktorfunktionen. Medan sånt som ska vara gemensamt för alla objekt som instansierar av en specifik typ, det knyter vi till prototypen. Sen så har varje objekt då tillgång till den här prototypen och det den innehåller. Det vanligaste är att man har metoder i prototypen, men det finns ingenting som hindrar att man har egenskaper där. Så då ska vi väl se hur det där kan tänkas se ut om vi skulle ta och göra om vår enkla person här nu då till en constructor prototype, eller enligt constructor prototype designmönstret.
Vad var det för någonting vi skulle behålla då i vår konstruktorfunktion då? Jo, det var egenskaperna, va? För fortfarande när jag skapar nya objekt här nu då, så vill jag att namnet ska vara unikt så att säga, för varje objekt. Jag vill att age ska vara unikt eller för varje objekt. Här har varit som så att jag hade velat att age skulle vara en gemensam egenskap för alla objekt. Okej, då hade jag knutit den till prototypen. Men det vill jag inte göra här, utan den ska vara unik för varje objekt. Eller varje objekt ska ha ett eget värde. Medan däremot talk då, den vill jag förändra. Jag vill inte att den ska vara en del av konstruktorfunktionen, eftersom då kommer alltså koden som finns i den här funktionen att dupliceras. Eller för varje objekt som vi skapar kommer det finnas en uppsättning då av metoden talk. Och ni kan ju tänka er själv, om vi nu har en konstruktorfunktion som innehåller 10-20 metoder. Och instanserar vi 1000 objekt, så kommer varje objekt av de här 1000 då innehålla de här 10-20 funktionerna eller metoderna. Och det vill vi undvika, så därför ska vi då se till att skapa en prototyp här nu då, som talar om att talk ska vara knuten till prototypen istället. Och då skriver man namnet på konstruktorfunktionen, namnet på typen. Och sen så har vi väl prototype. Och här finns det lite olika skolor hur man ska göra det här sättet på. Och jag vill visa väl det som ni kommer komma i kontakt med i framtida kurser här. Så jag skriver helt enkelt en punkt här. Och här kan jag då skriva talk. Är lika med vad för något. Jo, vår funktion som ser till att presentera den här hälsningen, va? I och med att talk nu knutet till det som kallas då prototypen här nu då, så kommer det här innebära att den här koden, den kommer att bara finnas en enda uppsättning av. Och den kommer att gälla för alla objekt. Så konstruktorfunktion som innehåller egenskaperna på rad 1, 2, 3, 4 där, va? Och sen så har vi den metoden som ska vara knuten till vår konstruktorfunktion simple person. Men vi knyter det här via en egenskap som heter prototype, som alla objekt har tillgång till. Och där kan vi då lägga på ytterligare metoder eller egenskaper om vi så önskar. Talk i det här fallet en metod. Och som är då gemensam för alla objekt som vi instansierar då med hjälp av konstruktorfunktionen simple person. Nu blir det inte som så att skapar vi 100 000 objekt av typen simple person, så kommer det inte finnas 100 000 uppsättning av metoden talk, utan det kommer bara finnas en enda. Och det är ju några byte vi sparar på en sån sak, såklart. Kan vi se om det här funkar. Kommer ut Ellen är 5 år och Nisse är 42 år, va? Så det ser onekligen ut som att det här fungerar. Det som är centralt här också, det som vi inledningsvis diskuterade lite, det är att man har förståelse vad this är för någonting, va? This refererar till objektet som kör koden. Och det ena fallet så är på rad 14 där, så är det ju det objektet som simple person refererar till, respektive då på rad 15 där, som är en other simple person som refererar till ett annat objekt som har olika värden, Ellen, 5, Nisse, 42. Men de här två objekten som finns då hur som helst, de har alltså den här metoden talk då gemensamt.
har provat det här innan. Det ska vi nog spara förresten. Det ska vi spara. Var det någorlunda begripligt det här så här långt eller? Ja, ni är snälla och ni nickar lite. Den frågan förstod ni kanske i alla fall. För det är inte så mycket mer det här steget. Om vi så önskar. Man kan nog gräva ner sig såklart ännu mer i det här. Men i princip, alltså, om vi tittar på det här teorimässigt, vad de här delarna de kommande 3 veckorna kommer att behandla, så blir det inte så mycket mer än så här faktiskt. Däremot så blir det ju svårare kanske på en konceptuell nivå. Jag menar, så här lägger vi på ett abstraktionslager till ovanför de här variablerna och de här funktionerna, och helt plötsligt heter det konstruktorer, det är designmönster, det är metoder och egenskaper och prototyper och vad det nu måste vara för någonting, va? Vi har pratat lite om inkapsling här också och sådana saker som name och age här nu, de har vi full tillgång till. Det finns något sätt som vi kan skydda datat i de här objekten och sådana saker. Det finns jättemycket mer att säga om det här, men i princip alltså så kommer vi inte driva det så mycket längre än så här. Vi kommer däremot i nästa föreläsning att prata om någonting som heter arv, som gör att vi inte behöver skriva så mycket kod. Vi kan vara slöa programmerare, det brukar alltid vara attraktivt om man inte behöver jobba så mycket. Men vi måste förstå det där först innan vi kan sluta jobba så mycket. Men annars så är det inte så mycket mer alltså egentligen innehållsmässigt här. Och det motsvaras ju då av det korta avsnittet som det är i kurslitteraturen här. Det är kapitel 6 som behandlar det här i stort. Och så finns det lite intressanta saker i några andra kapitel. Men man går inte så djupt in i det i kurslitteraturen, så vill ni veta mer om de här sakerna som jag har pratat om här idag, då får ni gå in och kika lite på de här länkarna. De ställer ganska stora krav på en, alltså man måste vara ganska koncentrerad när man läser de här artiklarna som tar upp det här olika sätten att skapa objekt på. Men begripen är det som står i det avslutande kodexemplet här. Eller någorlunda begriper det. Ni kommer ju få härma det här rätt så mycket då. I laborationsuppgifterna som vi kommer att publicera så kommer ni inte ha några större problem. Det som är intressant det här, det är det som kommer vara innehållet i funktionerna. Och innehållet i funktionerna, vad är det för någonting då? Ja, och det är det som vi har sysslat med de 4 första veckorna. Va? For-loopar och while-satser och if-satser och switch och vad det nu kan vara för någonting. Så fortfarande så kommer vi nu att få jobba med den typ av kod som ni har jobbat med de 4 inledande veckorna här. Det är bara att vi paketerar på lite annorlunda sätt, va? Det var någon bild till här. Ja, det var väl det här avslutande exemplet i princip som jag visade här. Det var en fråga här tidigare. Vad är anledningen till att man har gjort den här resan då? Och det är väl som så att det har kommit nya krav helt enkelt. Från början så var alltså JavaScript enbart gjort för att validera webbformulär, men vi gör så fantastiskt mycket mer med JavaScript idag, så därför så har det närmat sig mer och mer och mer traditionella programspråk. Och då försöker man ju hitta konstruktioner då som påminner om hur det fungerar i andra programspråk. Men just beträffande den här grejen med prototyper och sådana här delar, det var ett beslut som man tog redan från första början. Däremot liksom de här designmönsterna, de har ju vuxit fram. Och sen så har man ju utnyttjat de delarna som språket erbjuder. Sen så kan man göra fruktansvärt massa fula saker i JavaScript. Det finns ju någon sån här tjock bok som talar om det här kan du göra med JavaScript, och sen så har ju en viss Crockford skrivit en bok som är så där tjock då, The Good Parts eller någonting i den stilen. Så det finns massa dumheter där, men tack vare att det är ett sånt generellt språk, att det är så fullständigt öppet, så kan man göra precis vad som helst i det, typ.
Sen ska man inte göra precis vad som helst, och det är det vi försöker lära ut här någorlunda. Varför fungerar inte din omdefinition av simple talk där? Nej, den gjorde inte det, men jag vill inte prata om det nu. Utan det får vi ta kanske i samband med nästa föreläsning, va? Är konstruktor den senaste designmönstret eller något nytt på gång? Det är väl alltid som så att språken utvecklas och sådana här. Jag för mig att det finns ett designmönster. Jag undrar om det inte var någon länk på det förresten. Det kan vi kika på. Det är ju inte dött det här språket. Folk hittar ju på nya sätt att göra saker och ting hela tiden. OOL, eller vad fasen hette det? Hittar jag inte. Jag får inte läsa om det precis nämligen. Ja, ni blir bara åksjuka så vi skiter det. Det rör på sig, det är inte det sista det här som kommer, utan det är det som är väldigt aktuellt just nu då. Sen så har vi ju såklart den senaste standarden också, ES6 då. Läknarskript 2015 version 6. Där man har infört sådana här reserverade ord och implementerat sådana ord som klass och sådana här grejer. Så man kan jobba med klasser i JavaScript. Det är ingenting som vi kommer att ta upp i den här kursen, men i den senaste standarden så finns det sådana implementationer då. Som i slutändan kanske blir den här koden som vi har skrivit här då idag. Men det kommer jag inte ta upp i den här kursen i alla fall. Kanske kommer nämna det vid sista föreläsningen som någon avrundning. Vad är det för några nyheter för någon? Jag menar, i och med att språket utvecklas så kommer det nya designmönster och man hämtar influenser från hur man har valt att lösa saker och ting i andra språk. Så, det här är bara liksom ett steg på resan gentemot det ultimata JavaScriptet. Förhoppningsvis kommer vi aldrig få se det, för det är inget roligt när saker och ting slutas utvecklas. Introduktion i alla fall var här då till framförallt den här sista designmönstret, Constructor Prototype. Så googlar ni på det så kommer ni hitta rätt så mycket artiklar skrivna runt omkring det där. Men utgå gärna från de här tre artiklarna som det finns i dagsläget finns referenser till. Vi kan väl se om vi kan lägga dit några fler som kan vara bra att ha. Men så återigen, det är det här vi kommer att jobba med. Det blir inte så mycket mer teori från min sida i alla fall. Inga frågor? Tack för idag.